Ja, det var det verkligen här. De ser ut, det är klart de var iväg och... Börja serva. Bollen, ni ser, det kan vara ett gott omen för hans del. Oj, på här, den här matchen. Fan. Nej, gör det. Ja, det är så. Men det räcker med en matchboll för Magnus Månsson som får... Kan från ordentligt också på sina slag. Oj, in! Stå inte och dra mot bäckensidan på Gokaj, för den bäckensidan är ganska hyfsad den. Snabb och explosiv. Får inte till det. Gokaj som har fördel. Wow. Och han vinner med 13-11. Det blir 13-11, 3-11 och 11-13. Här också skulle jag tro. Det verkar som på första bollen. Så riktigt bra. Pang, pang. Ja, det är... Det var 5. Han gör det bra också. En segersvit här nu den senaste tiden som han har gått väldigt, väldigt bra. Ja, en viktig boll för... För dålig vinkel för det. Oj, oj, oj.
och det blir nedkant ut och det skrivs till 11-8 Jon. Till Falkenberg i lagmatchen och men det gäller ju att sätta sig in. Få bollen rakt istället. Upp, du får inte kalla den för snett bakåt. Och helt plötsligt så... Oj. Nej. Ser bollbanan i alla fall, så att, han är nog ganska säker på sin sak. Ja, och vi har precis inlett andra set. Oh. Han hade nästan tung. Så länge inte maraton, det är därför. Han ska ha någonting med i det här tredje sättet att göra. Bra. Två matchbollar kvar då för Gokai, men nu är det han som ska serva. Oj, vad fint. Titta där. Ja. Vi får se om han gör det. Och han har tagit fyra. Hampus Norberg som får... Oh, den är nära, den är riktigt, riktigt... Ja, det blir... Fantastiskt. Och han vinner med 14-12. Vi är alldeles strax tillbaka med dubben härifrån Söderhamn.